Daniel Rahimi, det blev en härlig seger här i lördag. Så redan i morgon, en ny hemmamatch, serieledarna Luleå gästar. Vad kommer ni plocka med er från lördagen först och främst? Jag tycker vi fick ett bra flyt i vårt spel där vi taggade i varandra och verkligen hade ett tajt och kompakt lag. Framförallt i tredje perioden tycker jag verkligen vi spelade lös och fick spelet att stämma. Så att, det är de bitarna vi plockar med oss. Som sagt, serieledarna som gästar här imorgon. Senast de gästade här så åkte de på stryk. Vad kommer ni fokusera på imorgon? Ja, men Luleå är ett otroligt bra lag. De jobbar hårt och har ett bra system som har funkat över tid här. Så att det gäller att titta lite video och kolla vad vi gjorde bra senast. Vi mötte dem framförallt här på hemmaplan. Så gäller det att komma ut och spela samma sak, samma sätt som vi gjorde senast här med att hålla ihop laget på ett bra sätt och försöka ha ett bra flyt i vårt spel. Och, det är för sig lättare sagt än gjort, men det är någonting vi kommer försöka med och det tror jag är ett vinnande koncept också. Och för dig så väntar en milstolpe i karriären, 500:e SHL-matchen i grundserien ska vi tillägga. Hur känns det? Ja, tiden går fort. Det är bara att slå till. Man glömmer ibland bort att njuta av att man faktiskt spelar den här fantastiska sporten och får vara en del av den här klubben och det här laget. Men tiden som sagt går fort så man får stanna upp ibland. Och 500 låter som ett bra nummer att stanna upp och njuta lite grann och sen gå vidare. Och hur vill du, om du får regissera matchen själv, fira din 500 match här imorgon? Seger. Hur viktigt blir publikens stöd för att ni ska ta 3 poäng mot serieledarna? Jätteviktigt. Jag tycker publiken har varit helt makalösa här. Speciellt sista tiden har de kommit och stöttat oss. Och med tifot de hade innan senaste matchen här också. Man får gåshud. När vi har det stödet så blir vi några procent starkare. Tack så mycket och lycka till imorgon. Tack så mycket.